Äntligen har vi hittat våra lejon här i El Karama. Jag hörde dem igår morse, strax före klockan 5. När jag låg i tältet i min säng där hörde jag hur lejonen röt. Var de kanske någon kilometer bara ifrån oss. Allt är lika mysigt. Ligga in i tältet och höra lejonen som ryter. Men det är klart det här. Och sen få njuta av dem. Det är en ung hanne och en hona som ligger där bakom oss nu. Lejonen här i El Karama är lite skyggare. Det är inte så många bilar här så de har inte vant sig alls vid bilar heller. Men det känns extra spännande att möta lejonen här i El Karama.